heter Vilma Zela och jag är lektor i Svedala kommun. Mitt arbete som lektor i Svedala kommun innehåller två delar. Den ena är att undervisa i matematik och fysik på gymnasieskolan Nils Fredriksson utbildning. Den andra delen, som är ett kommunövergripande arbete, innebär huvudsakligen att utveckla didaktik i förskolor och skolor. I mitt kommunövergripande arbete ingår också att stödja rektorer och lärare med akademiskt skrivande, någonting som behövs för att presentera olika utvecklings- eller förbättringsprojekt, till exempel i konferenser. Min arbetslivserfarenhet är bred och innehåller två roller, som forskare och som undervisare. Jag är doktor i fysik och nanoteknologi och jag har forskat många år inom dessa områden. Som undervisare har jag undervisat både på universitets- och gymnasienivå. I mitt lektorsarbete finns en unik möjlighet för att kombinera vetenskap, forskning och undervisning. Det ger mig chansen att förena känslan till kunskap, glädjen och lusten att upptäcka samt den starka intressen för att veta hur man lär sig och hur man på bästa sätt tar sig kunskap. Men sist men inte minst, det ger mig möjligheten att göra skillnad.